Hej, jag heter Helene Sjöholm och jag är ambassadör för Viskogen. Barnen är inte skyldiga till klimatförändringarna, men det är de som kommer få ta konsekvenserna. Jag har själv sett här på plats i Rwanda hur barnen har blivit påverkade av opolitligt väder, torka, översvämningar. Men jag har också sett hur vi kan hjälpa på riktigt, långsiktigt, som till exempel här. I en av de skolor som Viskogen arbetar i, där man lär barnen att plantera träd, livgivande träd som just skyddar mot översvämningar och torka. The environment club in our school started after seeing the different climate change which occur in our area. Moku kuba wasanga umwana amazi ga imvura yaguye. Noneho ingo zasenyuka, umwana ugasanga ageze murindi, amazi garamutwaye, ugasanga ibyo bibaye ingaruka ku baturage. Ishobora kugwa ikangiza ibihingwa, ugasanga byakushumutse byagiye, bikaba byabaviramo no kubatera amapfa, bakabura icyo kurya mbese. So you know, erosion can be caused by human beings' activities like cutting down trees without replacing others' trees. Jolly? By making terraces. Yes, wonderful. By making terraces. Nuko nabyize muri karabu asanga gutera ibiti ku rugo birinda amasuri. Ibiti maze gutera nk'ibiti. So do you have trees at home? Trees we have. Hmm? When the soil erosion comes and let's say our house is going to fall down, the trees will help that house and make it stand somehow. Uburima bw'igikoni bwacu hahinzemo ibirayi. Imboga ndetse n'ibiti by'imishishi na avoka ndetse n'indimu. The situation before they started the kitchen garden, there was a malnutrition. Nabigishije uko barajya babungabunga ibidukikije bagate nabo bakabasha gutera ibiti baca n'amaterasi. The future of Rwanda's children will be better if the other schools tried to implement the activity of planting trees. Nabona bakomeje bagakora ibyo bababwiye byagenda neza. Stöd Viskogen och ge fler barn chansen till en bättre framtid.